Det handlar nämligen om partilotter som ju diskuterats flitigt den senaste tiden. Socialdemokraternas kombispel gav 2023 en vinst till partiet och till SSU på drygt 17 miljoner kronor. 2022 så var den siffran drygt 41 miljoner kronor. Och Magdalena Andersson, DN avslöjade ju nyligen hur äldre förvirrade människor blivit lurade, och det trots att ni i partiledningen enligt DN fått varningar om de här aggressiva försäljningsmetoderna. Hur kunde det bli så? Ja, men vi socialdemokrater är ju en rörelse som är grundad i starka värderingar, och naturligtvis ska all vår verksamhet utgå från de värderingarna också när vi finansierar vår verksamhet. Det var ju därför för ett år sedan när det kom en sån här varning. Då sa vi ju upp avtalet med det bolaget och anlitade bara det nuvarande bolaget istället. Och ändå så fortsatte det. Ja, och sen när det återigen kom det här avslöjandet från Dagens Nyheter, då fattade vi en rad väldigt radikala beslut. Vi sa omedelbart upp avtalet med det här bolaget och beslutade också att det går liksom inte att använda telemarketingbolag uppenbarligen. Vi bad också vdn, han fick gå på dagen. Och vi bad vår styrelse att ställa sina platser till förfogande. Och nu har vi gett den nya styrelseordförandet och den nya vd:n i uppdrag att göra rent hus och säkerställa att vår verksamhet sköts i enlighet med de värderingar som vår rörelse bygger på. Jimmie Åkesson, ni vill ju stoppa det här med partilotter. Varför då? Ja, dels tycker inte jag att partier ska syssla med spel och spelbolag, för det är ju det här är fråga om. Det är ju inte något ideellt litet lotteri på Socialdemokraternas lokala fik, utan det är ju aggressiv mångmiljon, för att inte säga miljardindustri, som man ägnar sig åt. Det är inte värdigt en svensk demokrati, för det första. Men det här som sker nu, alltså att det än en gång avslöjas oegentligheter kopplat till det här. Hur det avslöjas att man medvetet, cyniskt lurar äldre, dementa, förvirrade personer, utsatta personer, att köpa lotter på kredit. Och sen inte självmant säga att men, vi gjorde fel, vi betalar tillbaka de här pengarna. Utan börja rikta kritik. Man riktar olika typer av ageranden mot alla andra än mot sig själva. Det tycker jag är skamligt. Så att den rimliga frågan, Magdalena Andersson, är ju alla de som nu sitter med de här skulderna, de som nu har köpt de här lotterna utan att veta vad det är de har köpt. Kan man räkna med att de kommer att få tillbaka sina pengar? Kommer ni att självmant betala tillbaka pengarna till de som har lurats att köpa Magdalena era lotter? Andersson. Nej, men jag ska säga, verkligen understryka, jag tycker att det är förjävligt att det har skett en telefonförsäljning där människor har fått samtal som man kan uppfatta som hotfulla, eller fått flera samtal trots att man har varit tydlig med att man inte vill köpa någon lott. Jag menar, så ska det inte gå till. Men ni ska ha fått varningar. Ja, men det var ju då sa vi ju upp. Alltså, vi sa ju upp avtalet med det bolaget när vi fick en varning. Och gick över till att använda, eller då använde vi bara det här nuvarande bolaget. Så att där är det ju också så, bolaget varit tydligt med att är det så att man uppfattar att man har blivit lurad eller att man har köpt en lott som man inte vill ha, då kan man höra av sig till bolaget. Ja, och då så kan ju, man, kommer ni och då kommer man också, och då så kommer att de att lösa det. Och man kan ju också... Förväntar du dig på riktigt att en dement, förvirrad person ska kontakta kundtjänst hos er och be om att få tillbaka sina pengar? Är det verkligen rimligt? Det rimliga är ju att ni tar ett ansvar här och betalar tillbaka de pengar som ni har lurat helt vanliga människor på. Om man är dement och förvirrad utgår från att det är deras barn eller anhöriga eller en god man som sköter dess räkningar. Och då är det ju bara att höra av sig. Vi vet ju naturligtvis inte vilka kunder som kan vara dementa eller förvirrade. Men däremot har vi varit allt. Oerhört tydliga med att är det så att man inte vill ha lotterna, då är det ju bara att ringa. Och är det så att man bedömer att man blir lurad eller att man blir påtvingad någonting man inte vill ha, då kan man höra av sig till bolaget, så kommer de att lösa det från fall till fall. Jag är helt enig om att så här ska det inte gå till, och det är därför som vi också har tagit ansvar genom att vidta väldigt kraftfulla åtgärder. Vi har ju länge varit kritiska till det här med partilotterier. Är det Socialdemokraternas
finansiering som ni vill åt i grund och botten, eller? Nej, vi vill åt den här typen av bedrägerier som jag tycker att Socialdemokraterna ägnar sig åt när man säljer lotter till människor som inte vet vad det är de köper. För det är det det är fråga om här. Man använder till och med gängkriminella för att tvinga på dementa personer lotter. Det är helt orimligt. Det är själva skälet. Det är inte första gången som det här är föremål för kritik, utan det har ju varit ett antal avslöjanden kopplade till era lotteriverksamhet. Vi går över till Magdalena Andersson. Ja, men här har ju ändå Sverigedemokraterna varit föredömligt tydliga. Det är ju inte så att det är vårt lotteri som de ogillar, utan det här handlar ju om att man vill strypa finansieringen för det största oppositionspartiet. Nej. Ja, ni har ju själva sagt att det ni vill är att vi ska ha kortare första majtåg. Det sa ju Tobias Andersson. Ja, han har ju sagt det. Det kan du liksom inte förneka. Om han nu har sagt det så är det ingenting som jag står bakom. Jag tycker inte att politiska partier ska ägna sig åt att bedriva spelbolag och lura äldre, dementa människor på att köpa lotter. Det tycker jag är fel. Det är därför vi är emot det. Jag tycker inte heller att man ska göra det. För två timmar sedan, Magdalena Andersson, så avslöjade TV4 att ni fortsätter ju med telefonförsäljning. Det fortsätter ju. Ni säger att ni har slutat, men det fortsätter ju. Ni fortsätter och fortsätter. Det fortsätter att uppdaga saker kring det här hela tiden. Och du tar inte ansvar. Det enda du säger att vi har avskedat några personer och sen så får man, om man känner sig lurad, ringa själv. Då ställer jag frågan återigen. Är det helt otänkbart för er att ni betalar tillbaka de här pengarna som ni har lurat av vanliga förvirrade äldre pensionärer? Ja, det är väldigt svårt att svara eftersom Jimmie Åkesson avbryter mig hela tiden. Det jag försöker säga är att Tobias Andersson, om han nu inte talar för Sverigedemokraterna, så har han sagt att syftet med det här är att vi ska ha kortare första majtåg. Man vill alltså att det ska vara färre som kan vara ute och protestera mot dina orättvisa Men Magdalena Andersson, Magdalena Andersson. Ja. Ni planerar ju att fortsätta att sälja lotter. Om man som äldre känner sig lurad, alltså hur ska ni garantera att det inte fortsätter hända att äldre hamnar i kläm? Ja, men vi kommer ju inte anlita såna här telemarketingbolag någonsin mer. Det har vi varit väldigt tydliga med att vi kommer inte sälja våra lotter via telemarketing. Det Jimmie Åkesson är inne på, det är att det kommer ett avslöjande från TV4 ikväll att ett dotterbolag till A-lotterierna använder sig av ett telemarketingbolag. Absolut. Och det tjänar ni pengar på. Och det är ju någonting som har varit helt öppet. Och där är ju så att vi säljer då en tjänst till mindre ideella föreningar som också säljer lotter. Och det är naturligtvis de ideella föreningarna som bestämmer på vilket sätt de vill så att deras lotter telemarketingbolag ska... deras lotter. Ja, det är alltså de här organisationerna som bestämmer hur de vill att deras lotter ska säljas. Men vi säljer inte våra lotter via telemarketingbolag. Men vilket ansvar slutord från Magdalena Andersson. Ja. Sen ska vi avrunda. Varsågod. Tack. Det är ju väldigt bra om jag också får möjlighet att svara. Du har fått mycket tid också. Nej, men där är det naturligtvis så att de organisationerna som säljer lotter, de beslutar naturligtvis på vilket sätt deras lotter säljs. Det kan inte jag besluta om. Och där sätter vi punkt för den här debatten ikväll. Tack så mycket båda två för att ni kom hit.